Jag hade fått ett sms där det stod att dräpa har sin tid. Gör jag det här så bevisar jag också att jag klarar Gud. Det handlar om ett av de mest bizarra kriminalfallen i Sverige i modern tid. En härva av religion, sex och ond bråd död. Hon har utfört gärningarna på uppdrag av en person. Var du någon gång medveten om att Sara skulle ha ihjäl? Nej. Det som har framkommit är ju att det har funnits en kultur av bestraffning mot medlemmar som på olika sätt har brustit i sin tro. Det blir lite som ett rollspel i verkligheten där vissa karaktärer kan tas bort om de inte längre är till nytta eller rent av är besvärande. Och i den världen så blev det hotet väldigt rejält för mig. Du vill komma till himlen, det var ju det som var målet liksom. Det är liksom, det, jag menar verkligen att det var på liv och död. Det låter ju helt sjukt när man säger det idag, men jag trodde det. All ondska, alla problem, alla missförhållanden, alla övergrepp. Uppenbarligen blev 7 resor värre efter att jag försvann.